Ja, välkomna tillbaka till en ny, lång och spännande säsong med race. Vi ska köra 10 program i år istället för 8 och vi ska köra förlängd programtid 40 minuter istället för 30. Vi har 2 mästerskap att köra om, 2 svenska mästerskap, både i Super Touring och i roadracingklassen Supersport 600. Bilar och motorcyklar i samma program för första gången. Jättekul ska det bli. Innan vi drar igång och presenterar förarna så måste vi bara titta lite grann på den sjuka avslutningen förra året på Mantorp Park-finalen där allting hände som inte fick hända. Och hur kul var det egentligen? Titta och missa. Rött ljus fortfarande, så har vi röstat högre bild och säger att man till vänster, och så bakom har vi Leslie till vänster och Ekström, och så Ekström och så är det igång och så drar du röstar upp tempot och är lite före, och så är man på utsidan, försöker tränga sig, man får inte plats, och så Ekström fyller upp bakom tumröstar när de går in i vänster i Pariserkurvan, och så är Ekström lite före Edman, kommer inte in i trea just nu, och Ekström är tvåa och det är fortfarande rösta som leder, och sätter Edman in i attack på Ekström som åker av ut i graveltrappen, och så kommer Nyström bakom med honom och så rakt in i baken på Edman som också får ett uppställ, och det rösta kan sitta sig från lite grann och med Ekström så sätter in en smäll bak på Leslie, för han ska förbi här, han måste närmare Tommy Rösta, men Rustvall, Edman, Nyström och så Rosenblad, Leslie, och så kommer Volvo-bilarna, och så Pontus Mutten, svarta Opel, när vi går igenom chikanen, och så vänder Janne Nyblom på Svensson, och så kommer Rösta i ledningen för det här racet, och så spinner han av. Rustvall får fruktansvärt överstyrning och flyger ut i gräset. Det här är inte sant. Tommy Rösta som ska vinna det här SM-tecknet nu. Det här är drömläget för Fredrik Ekblom nu. Och där kommer Fredrik Ekblom och kör förbi Tommy Rustar i detta läge. Fredrik Ekblom som har startat längre bak, och Rustar kommer ut igen på fjärde platsen. Så går ner i startkurvan igen, så kommer Karl-Tiago på utsidan, så har vi Rosendal framför oss. Kommer på insidan där, och så fastnar Rosenblad, och så går på Karl-Tiago, och så snurrar han rakt in i Fredrik Ekblom som rullar baklänges ut av banan. Tragedi. Ja, det ser ut som en mening att jag ska få vinna någon STCC. Så enkelt är det. Det var ju inte enligt planen. Och så sticker de iväg, alla 26 bilarna, trots att de sista inte har kommit runt än. Och så är det Tommy Rösta som tar starten igen, och Edman på utsidan, och så har vi Ekström. Och så går det tätt. Här är Ekström. Och så mycket Edman tätt till höger, Rösta framför där. Men nu är Edman tvåa. Och skjuter Rösta, han genom en riktig pärla där, ja. Jens Edman. Och Rösta är tvåa nu, och så är Ekström trea. Och Jens Edman går upp i ledningen direkt. Han tar honom direkt ingången till Parisen. Mycket fräckt. Och så får Ekblom en fruktansvärd snyting där, eller vad är det som händer, och så kan rakt ut, det här är inte sant. Fredrik Ekblom rakt ut i graveltrappen in mot räcket, och det händer någonting. Blev han påkörd, fick han punktering. Någonting händer, Fredrik Ekblom är borta. Men det är Jens Edman som vinner detta finalrace på Mantorp Park, och Nissan-teamet så jublar man, för jag har fått en ny svensk mästare. Han är norrman och han heter Tommy Rustad och kör Nissan Primera. Ja, i Sysan Cup så fick Krokström vunnit faktiskt förra racet med tvåan Johansson, som faktiskt tog Peggen Andersson i sista kurvan och säkrade sin andra plats. Spännande. Och i STCC så är det Tommy Rösta som vinner före Ekblom och Ekström på tredje plats. Edman 4 och Rosenblad 5. Vilka tävlingar. Vi har varit med om en fantastisk fin dag och härliga tävlingar. Så det här var jätteskott. Tack. Okej, tack. Just nu så befinner jag mig på klassisk mark. Jag är längst ner i södra Frankrike, nära den spanska gränsen, utanför en liten stad som heter Pau. Och det är härifrån som vår svenska motorsportintresserade konung och hela den bernadotteska släkten härstammar ifrån. Och varför jag är här? Jo, självklart därför att här befinner sig just nu hela den svenska roadracing-eliten för att finslipa formen inför det som i pressen redan nu utsätts till giganternas kamp. Men vad är egentligen skillnaden på en sån här racerhoj och på en standard 600? Ja, de ser ju ganska lika ut, men det är trots allt rätt så stor skillnad när du lyfter på kåpor och skalet inunder. Ram, hjul och sådär, och motorblock och så ska vara lika, men det trimmas ju naturligtvis ut till så mycket det går. Och det är inte bara motorstyrka, det är även väghållning och sånt som kan påverka? Ja, naturligtvis. Vi bygger om fjädring både bak och fram och så vidare. Då, så att det är ett finlir naturligtvis, och det kräver ju sin man att ställa in och sådär också naturligtvis.
Man ser inte så mycket av trimningsbitarna här naturligtvis, utan det sitter ju innanför motorblocket, och det här är ju detsamma som original då, va? Så att där får du inte byta ut någonting. Men tittar man ner i insuget här så ser man ju att det har varit någon där och grävt. Vi kan göra en snabb titt här. Inte allt för länge. Det är hemligheter där. Ja, det där är hemligheter. Det får man inte spåna för mycket på. Det stoppas alltid i grejer i insugorna när de plockas av. 600 kubik, 6 deciliter. Det är inte så mycket. Hur mycket hästar får ni ut på bakhjulet? Ja, vi plockar ut 125 ungefär på bakhjulet på de här. Och det är ju rätt så bra faktiskt. Det är väl i alla fall en 15% mer än en original. If I used to love you, baby, nothing like I'm loving you now. And if I used to want to find you, baby, it ain't nothing like I'm wondering now. I had all of these minstrels when we rose to strike up the band. Everything revolves around you, baby. Try and understand me about the way that I've been loving you, baby. That ain't nothing like I love you now. Fredrik Jansson, regerande svensk mästare Supersport 600, är 27 år gammal, bosatt i Karlstad och tävlar för Shell Yamaha Racing. En vecka kvar till start. Hur är formen? Hur är motorcykeln? Berätta. Cykeln är okej och det verkar fungera allting. Testa nya däck och lite sånt där. Och allting verkar funka jättebra. Dubbel svensk mästare. Ska det bli hattrick nu? Tredje gången gill? Ja, det är ju det som satsas på i alla fall. Målet är ju det. Men det är många snabba killar som vill vara med Tampus längst upp i toppen. Jimmy Lindström, 24 år, bosatt i Stockholm och tävlar för Lindström Racing. Ja, Jimmy, många har kört fruktansvärt fort här. Nu är det näst sista dagen och den som har kört allra snabbast, det är du. Ja, vad kan man säga? Jag är nöjd, mycket nöjd. Det här måste vara bra för självförtroende. Du kör ifrån regerande svenska mästaren Fredrik Jansson. Ja, som sagt då, det... Jag kan ju säga så här att det är en väldigt lång säsong. Det är 9 tävlingar och det gäller att ha is i magen. Sagt, speciellt för min del, för jag har inte rätt ekonomin för att göra bort mig för många gånger. Marcus Andersson, 26-årig brandman från Anderstorp, som tävlar för Team Kawasaki Racing Sverige. Ja, Marcus, du körde 600 debutant förra året. Nu har du kollat upp och blivit fabriksförare för Kawasaki. Hur känns det? Det känns underbart. Det har gått snabbt och det har gått väldigt bra. Målsättning? Målsättning, det är att, ja, helt klart att vara bland de 10 bästa nu. Per Johansson, 34 år, från Hällestad, kör för Castrol Honda, Sverige. Nya hojar, vad är skillnaden? Det är en rätt stor skillnad. Jag har ju inte åkt på 2 säsonger, så att, det är väldigt stor skillnad. Vad gör du när du inte kör motorcykel? Jag jobbar som lantbrukare i Östergötland. Bonde med hela svenska folket nu då? Ja. Fabriksförare för Honda. Har du tidigare någonsin i din karriär haft sån uppbackning som ni har i år? Nej, det här är ju helt nytt, så det är ju, det har man ju aldrig varit med om. Anders Petjo Lilja, 38 år, bor i Sölvesborg och tävlar för Team Veidek Racing. Du tillhör också en av veteranerna. Du har kört väldigt länge. Hade ett kanonår 99. Ja, då hade vi bra. Och det var samma mekaniker som var med det året också. Och då tog vi guld i superklassen och det var väldigt härligt. Det är en vecka kvar till start i Falkenberg och Jimmy har varit snabbast nu. Vad säger du om det? Ja, det kan man få vara. Det är ju på Falkenberg som sagt det räknas. Jag brukar inte vinna träningen utan jag brukar försöka vinna racing istället. Fast Freddy Pappenen, 18-åring från Norrtälje som tävlar på Ducati för Generi Moto. Du är redan avförare, fabriksförare från Ducati. Hur har du kommit hit? Ja, det började förra våren här. Jag började köra lite lugnt och det gav mer smak. Det gick mycket bra förra säsongen. Peter Söderholm, 29-åring från Frövi, som tävlar för Team Kawasaki Racing Sweden. Ja, Peter har kört road racing i 8 år och en hel del superbike innan du började med Supersport 600. Vad är skillnaden? Det är superbike är mera extrema grejer och supersport är mera standardbetonat. Vilket är roligast? Det är supersport. Du har smeknamnet Pastorn, var kommer det ifrån? Ja, det kan nog bero på att jag är kyrkvaktmästare på Näsby kyrka i Frövi. Så det är väl därifrån det kommer.
Stefan Folkesson, Skåneveteran, 29 år från Kristianstad, tävlar för Team Ducati Sverige. 750 kubik har du i en 600-klass. Hur funkar det då? Ja, reglementet säger ju det att har du en tvåcylindrig maskin så har du en maxgräns på volymen på cylindrarna på 750 kubik. Så den här är på 748. Men vi har ju bara två cylindrar så vi har ju handikappet där istället. Men vi har fått ett vikthandikapp emot oss så vår hoja ska väga 5 kilo mer än deras radförgjorda. Du har varit svensk mästare 2 gånger tidigare i den här klassen och nu är det bara du och Fredrik Jansson på Yamaha som har 2 titlar. Vem blir först med 3? Det har jag planen på att ta i år om det går. Att köra på sladd med motorcykel på torr asfalt i över 200 km i timmen, det kräver sin man. Formidabla balansvirtuoser är vad det handlar om. Och redan nu på söndag så är premiär i Falkenberg på svenska förbundskusten. Några som definitivt inte kommer dit. Vid de 3 senaste åren svenska mästare Super Touring. Tommy Rösnert, Mattias Ekström och Fredrik Ekblom. Hey you over there and all you people everywhere. Vad är det som händer nu? Ja, nu är det egentligen det jag har gått och väntat på en längre tid. Att man ska få en internationell chans i ett bra team med rätt förutsättningar. Så att man inte åker iväg och någon tycker att ja, nu tjatar han så mycket. Så nu sätter han i bilar och så får han sladda runt med sämre grejer. Bara så att vi har våra bilar ute på banan. Utan nu har jag fått bra förutsättningar. Det är riktigt professionellt och nu är det... Äntligen upp till bevis och se om man har någon framtid som chaufför. För mig känns det otroligt skönt att ha kört STCC i 4 säsonger och äntligen få ta steget vidare. Och det är väl den trappan man måste gå. Ingen börjar väl med att springa. Man måste ju krypa, gå och jogga och sen springa. Och det är väl så känns det att jag har gått hela den stegen genom STCC. Jag har lärt mig otroligt mycket. Och det är där min karriär borde ha startat och skapats av och det jag kommer vidare på. Fredrik Ekblom, jag vet inte om jag ska skratta eller gråta, men jag får väl skratta för du gör det hela tiden. Berätta, vad är det här? Vad betyder det här? Hur stort är det? Det betyder jättemycket för mig att få en sån här bra styrning med BMW. Och hamna i ett team där man inte har budgetproblem, man har inte några... man har jätteresurser för att vinna race. Och det är jättekul för en racerförare att få den här chansen. Och verkligen... kunna ge fullt hela tiden utan att börja tänka på för något annat än att köra bilen snabbt. We are happy to have him into our team. We're gonna go back to America to the American Le Mans Series with an M3, and Fredrik gonna be one of our drivers. And why is BMW competing in this series? Well, the American market is extremely important for us. We're selling a lot of cars there, and we're selling the most M cars there. And the fans there and the M class drivers, they wish of course to see an M3 on the circuit. And why Fredrik? Well, we had a extremely good experience with him in the national championship in Sweden, where he finished second in the last year, but just got beat in the last moment. Won the year before, and he worked well, and we feel that he could fit also well in the team, and I think he's a quick driver, so I'll give him a chance. Jag önskar Fredrik Ekblom och Mattias Ekström lycka till nu i deras nya mästerskap. Tommy Rösta som vann i fjol, han försvann också i år ner till Europa och kör Super Production där istället. Den nerbantade Super Touring-klassen, 100 hästar färre och mindre hjul. Vi får önska honom också lycka till i hans internationella karriär. Många nykomlingar har vi fått och inte vilka som helst. Till exempel så har den internationellt meriterade Magnus Wallinder. Välkommen till STCC. Tack så mycket. Vem är du? Ja, 32 år från Västerås. Har kört GT-race de senaste 4 åren då, och tävlat internationellt. Och jag tänkte att jag skulle göra ett besök i Sverige nu då. Det är det här det handlar om. Pokaler, ära och berömmelse och massor, massor av pengar. Marcus, ny
för året i en Alfa Romeo. Berätta, vem är du? Jag, Marcus Gustafsson, student, 22 år gammal, kört rätt så mycket internationellt formelbil. Inte så många som känner till mig hemma i Sverige. Jag kört GTR 99 med en Porsche på Strandell. Och det ska bli ganska kul, för man... Det här är annorlunda. Underläge, får man hoppas. Ja, det är annorlunda. Det första testen på Falkenberg visar att det är mycket mer annorlunda än vad jag trodde. Nytt team, nya förare. Fredrik borta. Vad tror du på det? Ja, vi är ju bortkända nu med fina resultat från våra chaufförer. Vi hade ju Mats Lindén först, hade vi Mattias Ekström och så Fredrik då. Och nu har de åkt ut i Europa och visat att svensk racing håller hög klass. Och nu har vi Magnus och ny i vårat gäng. Och vi får se hur långt det räcker. Jag har största förtroende för Magnus och hoppas att det kommer att gå lika bra som det gjort de tidigare åren. Var det svårt att övertala Magnus att komma hem? Inte så mycket. Om du var tvungen att gifta med någon av förarna efter CC, vem skulle du bli då? Oj, ja. Fredrik är väl inte helt fel? Ja, det blir nog Fredrik Ekström. Rosenblad, han verkar vara en gentleman. Ja, flera internationellt meriterade hemvända förare har vi här. Bland annat Mattias Andersson som har kört i USA en massa år. Vad har du kört där? Jag kör bland annat en klass som heter Indy Light. Som är klassen under IndyCar, precis som Kenny håller på med just nu. Och mer? Och mer en klass som heter Barber Dodge, som är då divisionen under Indy Light. Där också Kenny har tävlat när han började sin karriär i USA. Så att jag har kört 4 säsonger borta i USA. Nu driver jag ett team på ganska hög nivå. Vi kommer att vara med och slåss om mästerskapet. Jag säger inte att vi kommer att vinna det, men vi kommer att vara med och slåss om mästerskapet. Ytterligare en amerikan. Hello and welcome to Sweden. Niklas Lohén. Hej, jag tackar så hemskt mycket. Ja, jag kan svenska fortfarande. Ja, du kan det. Berätta, du har också kört i USA, men du har inte kört samma klasser som Mattias. Nej, jag har egentligen åkt en konkurrensserie, kan man säga då, som heter Formel Mazda. Och där jag tillbringade 3 år i USA. Började åka 95 och åkte fram till 99. Efter 99 så kom jag till Sverige igen och körde en Porsche GTR-serien här då. Och lyckades vinna mästerskap där i min klass. 2000 kom jag på ett bananskal, kan man säga, in i World Cup-serien för prototypbilar då. Och körde där förra året då. Känns som att det här är enkelt. Det här är en liten serie hemma i... Nej, absolut så långt ifrån när man kommer. Utan visst är det hårt utomlands, det är det, men hemma i Sverige, det är nog bland det tuffaste man kan ge sig in i faktiskt. Det är kanske inte många som tror, men Sverige håller väldigt hög nivå när det gäller racing. We're soon going to know. This is going to be very critical. The Volvo team must make sure they get Rydell in and out. And Ivan Müller also. That was another batter in the pit lane. Rydell on the top of the screen, Müller below. What a wonderful start. Müller moving. 5 år har vi följt dig i BTCC i Australien och träningsläger i Spanien och överallt. Och nu hemma i STCC. Det låter för bra för att vara sant. Ja, det är jättekul att vara hemma och köra. Jag har inte kört på någon svenska bana sedan 1988 var sista jag körde, tävlade jag. Vilken klass då? Formel 3. Den var 20 år någonting. Mm. Men 1920. Men så det är jättekul att vara hemma och köra igen. Nu har man bara kört i England och Japan och varit ute mest. I de sista 10-12 åren. STCC har blivit jättestort. Det är verkligen kul att se. Det är många som satsar. Många tillverkare som är med. Importörer som är med och verkligen satsar på det här. Och bilarna är ju från 99-98. Så att det är ju ändå bra bilar. Och det är de bilarna som vi körde i BTCC mestadels. Konkurrensen är ju bra också. Det är 5, 6, 7 bilar som har chans att vinna mästerskapet, skulle jag tro. I alla fall 5 bilar som har chans att vinna. Så att det kommer vara tätt där framme helt klart. Janne Flash Nilsson, bästa minnet från i fjol. Pole position i Falkenberg på shootout. Det tyckte jag var... Det var härligt. Det är alltid roligast att vara snabbast. Blir det grönt och så går med 2-6 där. Och så kommer 3 där och så gasar man upp allt vad man kan ner till 5-6 i den första chikanen. Och så sticker Ekblom på utsidan och rustar slipstream en 0,5 meter bakom Janne Flash som är inne i spåret. Men det är sida vid sida. Mattias Ekström till höger. Janne Flash till vänster. Hur ska det gå? Första kurvan väldigt svår. Ja, snyggt kört av de bägge. De gav faktiskt varandra plats. Och så slår det direkt. Och det är Kalle Rosenblad som backar in i 130 km i timmen i muren. Men det är fortfarande Mattias på utsidan utan Janne Flash där man går igenom hela den första nyhemskurvan. Här är han, Mattias Ekström. Ingen förare kan egentligen köra ytterspår här, men Mattias kan. Och han är snabbare. Mattias är förbi när Edman, Ekblom kör ihop
Och Ekholm kommer långt utanför banan. Här är Fredrik Brog med Fredrik, och han har tappat tre platser nu ner på åttonde plats. Och ser Huddeberg framför oss över Bettan väl igen, och ser att hålla högerkurvan här så att man inte kan bromsa sig förbi högerspåret. Här måste man göra in och låsa lite, ja. Och då kommer han på utsidan. Tengen Andersson går om på utsidan i Ginskurvan. Glimrande körning. Fullständigt glimrande. Sida vid sida. 230 km i timmen ner mot chikanen. Vem ska bromsa först? Vem vågar hålla i? Det hålla ner. Här går de i båda två, och så snurrar det. Aj, aj, aj. Och sämsta? När jag ledde med 4 sekunder i Mo i Rana och ett styrstag lossnade. Stannar Janne Flash Nilsson i ledning. Denna otursgubbe som stannar efter att ha tagit den snabbaste tiden under hela helgen och som leder racet får inte köra in i mål. Det var rätt så tungt. Jag behövde ha en vinst där. Det kändes som känns lite orättvist. Men du fick en son istället? Jag fick en son istället, ja. Det kändes rättvist. Jag heter Fredrik Sundberg och som sagt och kommer från Kalmar, 34 år och har hållit på med racing sedan 93. Började i Spotbanks Racing och sedan 99 så började jag köra GTR-serien då och slog som SM-medaljerna. Och fick brons 99 och silver 2000 och så fick jag chansen att kliva upp här nu till STCC och det hoppar man ju på med en gång. Där och så har vi Karl Rosenblad till vänster, Billy pole position, och så har vi Edman till, utanför honom. Rusta går in bakom, vi åker bakåt med Edman genom den långa första kurvan och Edman håller spåret hela vägen runt och Jens Edman går ut först på den långa 1000 meter långa raksträckan. Vi åker med Engström, Flash, Ekblom, Ekblom med den gula Audin sida vid sida på vägen upp. Men det är Edman som leder när vi går ner efter 800 meter och ska bromsa in när det är 50 meter kvar till den norra kurvan som tas på tvåans växel. Sprillans nya gummiblandningen har han fått från Dunlop och vi vet att Karl Rosenblad kör upp Michelin i bilen bakom där och frågan är, ska de däcken som är otestade hålla hela racet eller ej, eller är det nerver det handlar om? Men Karl Rosenblad, superrutinerad som har kört och vunnit på Le Mans faktiskt 95, han har kört var trea på Daytona 98, 4, 99. Ska han ta det här? Nej, det gör han inte, utan det är Jens Edman, 23-åringen som vinner detta, det nionde racet. Ja, Pico, känner här. Ja, har du läst sagan om David som slog Goliat? Det var ju det som hände nu. Det känns skönt. Helt underbart. Berätta om starten. Jag fick en kanonstart. Det var väl lite chansning då. Jag nästan kände att jag ska ta Kalle så måste jag ta han direkt. Och gick på gasen lite tidigt. Lite innan grönljuset kom och sen kom det precis i rätt ögonblick. Annars hade jag behövt gå på bromsen då. Men det behövde jag inte nu, så det var en fullträff. Samarbetet med Janne efter skilsmässan sitt? Nej, det funkar bra. Det får man räkna med att det är så här i den här branschen. Man har ettårskontrakt och jag kanske inte kör Volvo nästa år igen heller. Utan man får se det. Man måste göra bra resultat också. Vad har du för målsättning? Det är vinna som gäller. Får du köra förbi Janne? Ja, jag tänker inte fråga honom. Kalle, bästa minnet från förra säsongen? Ja, med en seger på Anderstorp så måste det vara det bästa minnet. Och med rusta i hälarna och ändå jag kunde backa av på slutet för att slippa eller undvika köra på en fågel och ändå vinna. Det då är väldigt nöjd. Ja, otroligt. Och nu leder han det andra racet. Kalle Rosenblad. Här återstår två kurvor till segern. Vi går igenom karusellen nu. Kalle Rosenblad som var 4 och 5 här i fjol på vägen under påkurvan. Går ner mot checkered flag som han tar emot och folkets jubel. Där vinner han före sin teamkompis Tommy Rösta. Dubbelt Nissan i detta det tionde racet. Kalle, två pool, en seger och en andra plats. Måste vara väldigt nöjd. Ja, det är godkänt. Det är godkänt. Till och med jag är nöjd. Jag ställer alltid höga krav här. Nej, det var jättehärligt. Thomas Nyström med Nissan tröja på sig. Mm. Varför då? Fick ett erbjudande av El Motorsport att få köra Nissan i år. Och det är ju såklart lockande. Möjligheten, de har ju sett tidigare år att de är ju alltid högt upp. Bra folk överallt, så att det var frestande. Thomas Engström, bästa minne från förra året? Ja, det tycker jag var ner på Falkenberg när vi fick allting att funka på bilen. Och när vi ser att vi hänger med när det håller ihop, då, det är kul. Nu kan man med och fighta till toppen, då är det roligt.
Ja, Pontus, du var här och körde de två sista racen i fjol och testade av STCC. Nu är du här för att köra full säsong. Ja, det stämmer. Som tur var så gick det väldigt bra i finalracet förra året. Jag blev femma. Opel tyckte det här var jättekul och i år så satsar vi för fullt för en riktig officiell satsning. Peugeot Troberg kör ju också Opel eller Vauxhall. Hur är samarbetet där? Vi har inget som här samarbete med Peugeot Troberg överhuvudtaget. Och Opel Sverige satsar endast på Opel Team Sweden. Så att vi har ingenting med varandra att göra faktiskt. Ni får köra om det istället? Vi får köra om det på banan så får vi se vad som är bäst. Det är oerhört lyckat. Det är ett jätteevenemang som nu har fungerat i flera år. Och drar väl 20 000 här idag antar jag. Det bevisar ju att det är lyckat. Ja, Tobias, vad var bästa minnet för dig från förra säsongen? Det mesta minnet var nog när jag tog peggen i sista kurvan här uppe på finalen i Mantorp förra året. Det var helt klart den bästa. Mesta minnet var det. Motorsportspubliken som den är idag och som den är i Sverige är väldigt bra. Det är sällan eller aldrig problem. Tommy, bästa minne från i fjol? Bästa minnet är premiären som vi hade på Gelleråsen. Jättemycket folk, Fredrik Eiprom längst upp på prispallen och så fick jag att kliva upp på tredjeplatsen. Det är det absolut bästa minnet. Kommer rösta bakom honom, Mattias Ekström till höger, Fredrik Eiprom i den gula Audin. De tre som var 2-1-3 i fjol i mästerskapet så är det rött ljus och då varvar man upp till 8-500 varv. Och så är det vägbåk med Kalle Rosenblad och så Fredrik framför oss kommer Mattias in från höger. Rakt framför Kalle Rosenblad som går ut till höger och så sida vid sida av Fredrik och så Rustad och så smäller det och så smäller det en fruktansvärd smäll. Och... På söndag så är det premiär för STCC på Falkenbergsbanan på den svenska guldkusten och om en vecka då är vi tillbaka med Race, det första programmet för säsongen i Sveriges Television, tvåan alltså, 22.10. Hej!